Oj, falangkinnaken. Ja, falangen heter det frukt. Vad heter den? Ja, vad heter den? Lambotan? Ja, kan du säga på thailändska? Inte. Inte någon glung. Nå. Nå. Herregud. Prata svenska. Glatt bra. Undrar om jag kan plantera en sån i Sverige? Nej, vi kan inte. Gott. Lät mig att få landa i durian, nä? Stå durian, ma. Jag undrar vem det är som är död. Fy fan, vilken lukt. Hela huset. Luktar gott, darling. Inte luktar gott alls. Luktar gott, du får smaka. Ja, det är det. Vi vill ha en smak mitt. Det smakar. Den luktar inte lika hela smakningen nu, lite. Ja, det var inte gott det. Ja. Det var ganska god smak här, va? Okej. Det var helt okej. Arroj mig. Arroj. Arroj. Gott. Ja, så där. Special smak. Men den du tycker om? Ja, den har jag ätit många gånger, den tycker jag om. Falang makin ngå. Kan du säga ngå? Ngå. Så roligt var det. Nu åker inte falangen mer längre. Herregud. Nu ska jag tvätta mig.